Hej, välkomna till Hamburg i Tyskland. Här innehåller ett företag som heter Akihus. De sysslar med kaviar. Vi jagade på Fäskan, ni vet, Micke som vi provade surströmming med tidigare, ner hit för att snacka kaviar. Vad är det som gör det så förbannat gott? Vad det finns för olika typer och ja, allt som har med kaviar att göra. Så ja, haka på in. Nu ska vi ha en kaviardag. Tjena Mikael! Tja! Ja, kul! Det här är inte surströmming den här gången. Nu går vi in på lite lyxigare varianter. Surströmming är lyxigt också, men det här är faktiskt snäppet bättre, alltså, eller? Ja. Det här är ju fantastiskt. Du ska få guida mig igenom. Mm. Men du, de här skedarna som vi äter med, det här är pärlemor. Ja. Jag har fått för mig att man har pärlemor för att det inte ska det påverkar inte smaken. Precis. Alltså, äta kaviar eller rom med plåtskedar eller silverskedar eller rostfriskedar. Det påverkar smaken, du får en lite metallisk bismak av det hela. Den här ju, blir ju helt neutral i smaken. Det finns också en del gör i kohorn. Ah, ja. Inte som man kan köra med. Men just de här pärlemorskedarna är fantastiska. Till coolt. Mm. Du, det här som vi ser framför oss nu, om man blir sugen på det här sen, då kan man komma in till dig och beställa. Absolut. Ja. Vi kör ju en drive med grosspriser på vår hemsida. Bingo. Ja, strålande. Mm. I stort sett all kaviar man får nu kommer från akvakultur, alltså odlad fisk. Just för att stören är en utrotningshotad fisk. Därför så odlar man upp fiskar för att kunna få kaviar rom ifrån dem. Just för att hålla den bästa djurhållningen och hållbarheten i bestånden i det hela. Ja. Det här är då italiensk imperial kaviar. Imperial kännetecknas av att den är lite så guldfärgad i färgen. Ja. Under den här så har det ett stekt vaktelägg. Ja. Och sen så är det, som de sa, crispy potatoes. Ja. Och det är ju trevligt, för då får vi lite krispighet till det här mjuka. Och just ägg och kaviar, det har jag alla hört talas om. Nu ska vi ha ägg och kaviar på riktigt sätt, så att säga. Du, prismässigt, vad ligger det här på? På en höft liksom? Vi vet att Kalix löjrom nu till konsumentledet ligger på runt 3000 spänn kilo. Alltså, kaviar säljs ju mest. Kaviar säljs ju ofta som en upplevelse. Man köper rätt små volymer. Och vi har burkar från 150 kronor för 10 gram upp till 700-800 för 10 gram. Det här är ju ingenting man äter mycket av. Nej, man äter liksom petit. Det är det man ska, det ska ju vara. Och det är som jag säger också. När man pratar kaviar köper man oftast en upplevelse. Men det är gott. Mm. Någonting som man kan tänka på när man äter kaviar. Nu får vi det här en helhet. Mm. När man smakar kaviar annars. Mm. Tar man det på skeden och så lägger man, så krossar man det lite grann upp mot gommen. Ungefär som man äter fin mörk choklad. Ja, ja visst. Men du, då har vi lite som ligger här, vet du. Då tänker jag att då tar vi det här. Mm. Mm. Och så tar den och liksom krossar det upp mot gommen. Då ska känna att det liksom poppar till lite grann. De här är ganska mjuka. Mm. Det är så ju det som är skillnad. Alltså, rysk kaviar. Många kallar det för rysk kaviar, men det är större kaviar. Slentrianmässigt säger man rysk kaviar. Större kaviar är ju mjuk. Det är ju inte som sikrom eller kalixlöjrom som ska vara krispig och hård. Den här ska vara mjuk, följsam och liksom smälta, men ändå lite poppa i gommen. Och väldigt behaglig sälta. Mm. Ja visst, och den ligger kvar i munnen också. Mm. Vilken eftersmak. Ja, nu har jag lite champagne eftersmak också. Så här skönt också. Man kommer in klockan 11. Ja, det första man gör sen öl eller champagne. Ja. Och det här är ju häftigt. Mm. Det här har jag aldrig provat. Det här ska bli superspännande. För burrata, det är ju mozzarella som du har injicerat liksom grädde i. Jajamän. Så det är ju superfet. Mm. Tillsammans med den här saltarommen. Mm. Och just kombinationen av det feta och det salta gör ju att du får en mycket behagligare smakupplevelse. Mm. Ja, jag har aldrig kommit på tanken att blanda burrata och... Men det här känns ju också som en sån. Men du, får jag en ny sked så ska vi inte kontaminera... Precis. Och det här är alltså vildfångad. Nästan all annan kaviar och rom vi kommer att äta idag är faktiskt odlad. Ja. Den här är vildfångad uppifrån Kanada. Men du, vilka romkorn. Ja, alltså laxrom är häftigt. En del tycker att de blir lite för stora. Mm. Men det
lite grann på hur hårda de är. Keta har en lite fastare konsistens än till exempel Gorbusha som är lite krämigare variant av, och lite mer fiskig i smaken. Just det, jag måste prova den här bara som den här. Det har rätt ballas korn igen. Ja, skål. Ja men fy fan. Det här har lyckats med. Alltså, dra på sista. Men just med den osten var det fantastiskt. Nu får det här feta till. Den smakar ju inte fisk. Man vill ju kanske tro det. Den smakar salt. Den smakar svagt av hav. Inte så mycket hav som ett ostron kan göra. Jag är ju än så länge inte ett stort fan av ostron. Det ska som jag sa förra videon, vi ska jobba på det. Vi ska jobba på. Och vi heter det... Men den här är ju liksom... Bara, den smakar ju bara fräscht. Den smakar rent. Det här är råbiff. Bara rått kött och kaviar. Just det, och ingen, det är inget salt, ingenting. Inget salt, inget peppar, ingenting. Nej, det är bara rent. Så att, det här är ju liksom... Och vilken kaviar är det här? Det här är samma som den här. Det är sibirisk stör. De här romsorterna heter ju så här malosol. Okej. Vilket betyder bara, liksom bara salt. Det är ingenting annat tillsatt. Förutom fiskäggen så är det bara lite grann salt tillsatt. Jag vet faktiskt inte riktigt vilken salthalt. Det är nog någon hemlighet som de... Förmodligen, ja. Gärna. Alltså det här är ju bättre än flingsalt. Om man säger. Ingen fel på flingsalt, men det här är bättre. Det blir så lent. Det är ganska bra hackat det här köttet också. Jajamän. Det ser ut som kräm nästan. Alltså du vet, det här, jag känner ju, det är copy-paste på det här till nyårsmiddagen. Och det är ju så här man ska använda den här typen av produkter. Man ska äta små mängder. Ja. Och bara låta det bli en del av liksom helheten. Och inte liksom ställa fram en skål som man gjorde på liksom... 80-talet. Ja, visst. Juppiefester på Carnegie. Jajamän, så satt man med matsked i rostfritt stål. Men det är inte riktigt... Då, förstår man sig inte riktigt på varför man gör det här. Nej, men sen är det också grinden, om man fräter sig på det här, då, då har man ju verkligen bränt sig. Och det här var bara gurka. Gurka, det är forellkaviar och sen så är det crème fraîche, eller smetana kan man också ha då, beroende på vad man har tillgång till. Och den här alltså forellkaviaren som vi får från den här leverantören är ju fantastisk. Det har hela små korn som är fasta och bra. Och det här är en produkt som inte är speciellt dyr heller. Ah. Ja, men en burk på 100 gram kostar 110 spänn ungefär. Ah. Och 100 gram, det är mycket. Ja, det är mycket. Men en sån här sked kanske är 5-10 gram. Gurka, som har så mycket smak. Väldigt underskattat. Och så fräscht. Ja, det där var... Och sen här har vi kungskrabba. Jajamensan, här är ju, det här är ju en hyfsat lyxig dessert. Här är Kamchatka-krabba. Och sen så är det kinesisk imperial. Marcus har sagt att den här försvinner fort ur munnen, men är god när man äter den. Du, vissa säger kaviar, ibland säger man rom. Vad skiljer det? Ja, alltså det är ju rom från stör. Men det har ju alltid hetat kaviar. Och det är väl lite tjusigare. Ja, låter lite dyrare. Ja, det gör det ju. Ska man stava kaviar med C eller K? Ja. Alltså, tittar man på den svenska så ska ju då störkaviar stavas med K. Men det känns man inte... brukar stava med C för det ser dyrare ut. Ja, just det. Det ser tjusigare ut. Det gör det ju. Och det här var en häftig. Ja. Men traditionellt, då dricker man till. Nu fick vi champagne, öl, pratas om. Vi är i Tyskland. Ja, precis. Vodka skulle vissa sagt. Marcus själv säger att han gillar inte champagne och kaviar. Nej. Man tycker att kaviaren... I och med att kaviar nästan är lite gräddig, lite krämig. Ja. Så kan det bli lite möljigt i munnen när man dricker champagne till. Visst. Ja. Vilket jag själv också kan hålla med om lite grann. Ska man äta kaviar... Bara som det är för att liksom testa. Då ska du egentligen ha kallkokt potatis. Kallkokt färskpotatis. För den är neutral i smaken. Jamen. Och sen en riktigt neutral, bra iskall vodka. Just det. Men inte mycket, bara lite grann. Just för att rensa munnen i det hela.
Men sen så säger jag vad man vill. Kaviar och champagne, det är ju coolt. Ja, men det finns ju någon flärd över. Ja, visst är det så. Men ja, det finns också flärd med champagne och jordgubbar, vilket är helt vansinnigt. För ja, det, ja, de slår ju döda i varandra. Ja, ja, visst, ja, visst. Så, men det måste ju inte vara rätt bara för att man alltid har gjort det så. Visst är det så, visst är det så. Jag tycker att det är gott med öl till. Ja. Och få den här liksom beskans och den biten. Could I have a beer, please? Här är alltså rökt lax från Spanien. Ja. Jag visste inte att spanjorerna var bra på att röka lax. Det får vi väl se. Den kan ju vara norsk lax som är rökt i Spanien. Det är inte helt omöjligt. Norsk lax exporteras ju överallt, så att säga. Men sen så är det den här sibiriska stören. Ja. På den här också. Förmodligen så är det rätt så återhållsamt med salt på den här röklaxen. Just för att den ska gifta sig väl med den här kavian. Den kombinationen gick inte av för hackor. Det gick inte av för hackor. Rökigheten förtar lite av kaviarsmaken. Men sältan som kommer ifrån den är ju fantastisk. Mm. Den är ju ganska mild rökt. Ja, det är det. Och du, slutligen här då. Det här är ju också röklack. Jajamän. Men här är ju snyggt. Och det här är en sak som man borde ta med sig och göra hemma mera. Ja. Här har de då färgat den med lite rödbetssaft. Jajamän. Och den blir väldigt fin i nyansen. Jag tycker det här är jättemysigt. Det är snyggt när du får lite en rosa ton som avtar längre in. Det kan du göra när du gravar lax. Så riv lite rödbet och lägg ovanpå. Mm. Sen när du skär skivor så blir det förbaskat snyggt rakt igenom. Jultips. Ja. Mm. Det där var groteskt gott. Mm. Jag tror faktiskt att det här är färsk lax. Den är inte rökt. Det finns ingen rökhet. Jag tror det är färsk lax som är typ gravad lite grann bara med rödbeta. Den är behandlad lite. Ja, den är gravad på något sätt. Ja. Min absoluta favorit, ja, det är den här. Ja, den var helt otrolig. Sen kommer vakteläggen. Och sen kommer den här enkelheten i bara gurkan. Och att rommen verkligen får liksom komma till liv så mycket som möjligt. Ja. Det var helt magnifikt. Jag kan hålla med. Du, bra dag, bra början på dagen. Lysande. Dags för lite mer då. Jajamän. Här har vi röd kaviar. Det här är alltså olika typer av laxkaviar. Laxrom. Betyder det att det kommer från olika former av lax? Eller hur olika former, eller olika laxar, olika hanterat. Mm. Vi har till exempel här ketalax och ketalax. Ah. Men den här är den här har en jämn yta. Mm. Den ser ut som hjortron. Mm. Den här kallas för softshell. Ah. Alltså mjukskalig och det här är hardshell. Just det, för här ser man att det är individuella korn på ett annat sätt. Tittar vi liksom i Sverige, då vill man inte ha den här. Nej, för man tror att den här är dålig. Man tror att den är dålig för att den är sån, lite mushy. Ja, just det. Mm. Men om du smakar på de här två, börjar man där, okay, så kommer du känna att den här betyder liksom oljig, fet. Ja, ja, visst. Ja. Och fast inte så att den smäller ur kornen, utan den är liksom nästan som syltig nästan. Och du känner väggarna lite grann. Mm. Och testa den här istället. Mm. Den är mycket skarpare. Mm. Mm, och mycket skarpare smak. Det beror på lite grann vad man gillar, men jag tycker den här. Jag har alltid varit, jag har ändrat på mig för 3 minuter sedan. Mm. Jag tjuvsmakade innan du kom in. Mm. Jag har ändrat mig. Den här är mildare. Den här är lite fiskig. Ja, jag håller med dig. Den är lite mer firra. Mm. Och så att den här är, jag har hittat den här. Jag är glatt överraskad. Det är då från ketalax. Och sen då, den här. Här har vi vildlax. Ja. Vildfångad. Mm. Den här är också det som går under liksom gorbusha. Här också är gorbusha. Ja. Den här är ohanterad. Det är bara salt. Ja. Den här varianten, den tillsätter man, som han berättade här, solrosolja. Solrosolja och någonting mer, glycerin eller någonting där, just för att separera kornen. Aha. Smaka på skillnaden på den här också. Mm, mm, så kommer du märka en enorm skillnad. Mm, frisk. Väldigt fräscht. Nästan lite så här citrustoner. Mm. Nu är vi här på det här med smakerna. Ja, visst. Ja. Ja, det kan vi diskutera i året. Ja. Ja. Men den känns väldigt ren i smaken. Jajamän. Inte lika fiskig som de andra. Nej. Nej. Nej, precis. Smakar nästan lite rökt, om den tycker jag. Ja, just det. Ja, nu när du säger det. Mm. Testa den här. Nej. Jag menar så här. Skulle jag köpt hem en kaviar sölj i Sverige, då hade jag valt den här. För den där, ja. Absolut. Mm. För den är mer säljbar. För det är hela korn. Den är snyggare. Mm. Men smakmässigt. Alltså den här smakar lite artificiellt, tycker jag.
Ja, visst. Ja, lite konstgjord. Den tar inte med. Den har nästan, om du ursäktar mig, en liten unken. Ja, nej, jag håller med. Det är inte jag som producerar, så det är Marcus, du får ta den här grejen med. Ja, vi pratar ju svenska. Ja, han fattar inte. Vi får översätta sen. Men sen här då? Här har ju något som, det här ser ut som en kaviarmarmelad. Ja. Här är det, här är alltså sockeye. Det är alltså en lax uppifrån Kanada ofta som heter sockeye salmon. Och den här ser ju inte alls trevlig ut. Nej, hade jag fått hem den här burken innan det här så hade jag ringt och klagat på dem. Du, det här är bara mars, det här går inte att äta. Ja, för det här är en typisk sån grej, när man kommer in så köper man och säger massa, men det här ser inte bra ut. Så säger du som fiskhandlare, det ska se ut så här. Mm. Jaha, ja. Och nu kan jag faktiskt utan att ljuga säga, det ska se ut så här. Alltså smaka på den här. Oj. Mm, eller hur? Den skiljer sig åt från de andra. Ja. Inte alls som, liksom, som sälta som slår emot den på samma sätt. Och det är som du säger, det är ju lite fiskromsmarmelad över det hela. Ja. Det är ju inte hela snygga korn som man garnerar en liten rostad macka med crème fraîche på. Utan det här ska man ju äta som en typ av, ska man säga, appetizer. Då kanske man ska servera på en sked eller någonting sånt där. Och låta det här tala för sig själv. Man kan till och med dölja med någonting just för att... Men själva smaken på den här är helt fantastisk. De här behöver ju, kan jag tycka, någon form av fett för att tona ner sig lite. Jajamän. Typ fräsch eller smetana eller någonting. Just för att de blir väldigt mycket smak på det på en gång. Absolut. Och speciellt, alltså de här... Mm. Och den här synnerhet är ju väldigt tjock och fet i smaken. Mm. Så att den här behöver ju ha en... Någon, som du säger, en mejeri med mycket syra. Gärna smetarna. Eller kanske till och med yoghurt skulle jag kunna tänka mig till den här. Ja, just det. Skulle kunna funka alldeles utmärkt. Ja, häftigt. Ja. Här är de röda. Du går på de svarta. Nu går jag på de svarta. So if you open the tin. The color of this dry oil tells me a bit about the age of the caviar. And at the end of the day it seals the tin. If this dries, we see that all liquid is out. And then you shine like this. Du, nu går vi på de svarta. Här har vi sortimentet. Det är helt galet. Jag har aldrig varit med om så här mycket kaviar. Vänta nu, ingen människa i sina sinnesfulla bruk har varit med om så här mycket kaviar. Ja, det här är väl en riktigt schysst bil, kan man säga. Ja, eller en bra handpenning på en lägenhet. Ja, det här är en 200-250 000. Något av det hållet. Ja. I en sån här burk så är det 1,8 kilo. Precis. Och man skiljer på plastburken och metallburken. Precis. Och om jag nu har förstått det här rätt så är plastburken det nya. Mm. Men man vill... Egentligen vill de tillbaka till metallburkarna. Ja. Därför att här, när det här sjunker ihop och du trycker ut lite vätska, då kan det åka ut ur metallburken. Och det är därför de kan se lite bruna ut, som man kan se på den här. Det är då alltså vätskan som har tryckts ut ur. Och det där är positivt. Det är precis, det är så här ska det se ut. Absolut. Det där är ett bra tecken. Det är så här att varje fisk packas ju för sig. Det är ju rätt intressant. Och det är så att det här är 1,8 kilos burkar. Men då finns det 2 kilo i en burk. Ja. Eller en fisk. En fisk menar jag. Ja, då får du en sån burk och en 200-grammare. Just det. Så att, och de blandar liksom aldrig olika fiskar i samma burk. Så i en burk, en fisk. En burk, en så fisk. Så en sorts kaviar kan skilja sig åt från burk till burk lite grann beroende på att det är individer. Absolut, absolut. Nu ska vi testa oss igenom alla de här. Ja. Sen kommer jag ha ätit lunch på kaviar. Ja. Vad är det här då? Vi börjar härifrån. För du ser, den här är ju lite gyllene, lite grönare. Och kornen här är ju tydligt separerade. Mm. Det här är alltså en kinesisk odlad kaviar. Allting här är odlat. Ja. Jamen. Det är alltså aquaculture för hållbarhetens skull. För att kunna inte ta fiskar från utrotningshotade bestånd och sådana saker. Ja. Därför så odlar man upp fiskarna och tar rommen från dem istället. Ja. Och även då ta hand om fisken när man har tagit rommen av dem. Genom att... Vi fick ju det tidigare. Jajamensan. Ja, man tillagar. Och mycket går till öststatsländerna där man gillar att äta fisk. Liksom. Precis, men rökt stör jättehäftigt och även på massa olika sätt kan man göra. Ja. Men i alla fall, det här kom från Kina. Ja. Som man förklarar, kinesisk rom har en mycket
kortare hållbarhetstid. Han sa att han har en mature time på ungefär 3 månader, så att de ska ha en rulle på det hela tiden. Just det. Vilket är spännande. Det är den här som serveras på Lufthansas första klassflighter runt om i hela världen. Det är de som levererar till den. Det här är fan. Och du ser alltså färgen på den. Alltså gyllene och kornen som du ser är helt separerade. Vilket vi svenskar gillar. Vi gillar hårda korn. Ja, exakt. Som vi pratade om på laxen där. Och den här är ju... Jag tycker den här är fantastisk. Alltså. Det är mild sälta. Gräddig. Nej, den är... Du. Precis. Vi har ju så här. Vi har jättemånga att gå igenom. Vi kan inte hänga kvar för länge på varje. Men om man ska prata om den här, då är det att man känner tydligt varje korn. Och det är precis som du säger. Den har en gräddighet. Den är krämig. Den är mild. Den är tacksam. Den är inte så jättesalt. Nej, det är den inte. Nej. Det kommer hitta fler sådana. Som jag säger, vi har ett gäng att testa här. Prismässigt, vad ligger de här på ungefär? Alltså... De här ligger mellan 110 och 200 spänn burken ungefär på 10 grammare. Det här är 1,8 kilo. Det här kommer 1,8 kilo. Ja. Så runt en... 12-13 tusen. Ja, och, ända upp till den dyraste som är den här. Nej, du har den som är dyrast är den här Beluga. Där har vi den. Jajamensan, tysk odlad Beluga. En sån här burk kostar i runda slänga 75 tusen. Vi tar 2 skedar där. Ja. Ja. Okej. Okay. Ja. Och sen här då? Här har vi också mandarinkaviar, kinesisk. Ja. Men du ser att den här är inte imperial. Imperialen, det är den som är lite gyllene. Den här är svartare färgen. Jag personligen tycker om den här imperial. Jag tycker den är snygg, jag tycker den är häftig. Mm. Men vår leverantör här, han tycker att svart kaviar är bättre. Okej. Okay. Men här är också så här, man ska inte fastna i vad alla andra tycker hela tiden. Nej, visst, man ska ha sin egen åsikt. Mm. Också det tydliga korn, mycket saltare. Mm. Den här är... Lite mjukare. Mm. Det är inte så att kornen smäller här. Liksom, utan... Nej. Mm. Och den har inte riktigt lika mycket karaktär som den här. Nej. Men... Det är inte äckligt. Nej, det är... Alltså, vad fan. Det är liksom... Jag sa det tidigare, det är som guld av olika nyanser. Allt är guld, men... Ja, den där tycker jag är, har lite mer karaktär. Ja. Så är det ju. Och den här är ju mjuk och fin. Mm. Mm. Nu kommer vi till en... Kaviar-dakatin. Det här är en oerhört bra kaviar. Inte så förbaskat dyr. Den här ligger på 12 000 spänn per kilo. 120 spänn 10 grams burkar. Alltså, vi säljer inte kilos burkar. Det har jag aldrig gjort någon gång. Nej. Det är 10 gram, 20 gram, 30 gram. Men om man säger så här då. Två personer ska ha en jäkligt lyxig förrätt. 120 spänn. Ja. Ja, det är det perspektivet måste. Det är som tryffel. Du behöver 10 gram per precis. Portion. Liksom. Ja, men det är ju så. Det låter ju dyrt och kaviar har... Har den här rykten om att det är svindyrt. Ja visst, det är en jäkla massa pengar. Per kilo, ja. Per kilo. Men hallå, saffran då? Saffran som vi använder till jul. Absolut. Vad kostar det per kilo? Ja visst. Du måste se hur mycket man använder. Absolut. Okej, men att smaka akatin. Det här är grejer. Wow. Den här är som en nästan som en mos. Ja. Den är alldeles fluffig och lätt. Tydlig sälta. Ja. Frisk. Den här är, ja, visst. Den här är fantastisk. Men du vet, jag tänker på det som skiljer den här svarta rommen från den röda. Ja. Det är att den här smakar ju inte fisk. Nej. Någonstans. Den här smakar bara liksom... Fräsch salt. Och hav. Ja, ja. Och hav, inte så här ostronhav. Nej. Utan ett milt hav. Och sen så som du sa förut, umami. Det hittar du ju här, liksom den här femte smaken ligger ju bakom. Men apropå fräsch rom och frisk rom, då ska du testa nästa. Det här är Siberian, från Sibirisk stör. Den här är riktigt häftig. Oj, vad lös den här var. Ja, men känns smakskillnaden mellan den här. Det är så natt och dag. Men här är nästan lite citrustoner i. Ja visst, nu när du säger det. Den här är galet bra. Och väldigt, väldigt mjuka korn. Och bara liksom smälter i munnen. Jajamän. Jag tycker att den där är godare. Ja. Den tilltalar mig mer. Jag tycker att den här är lite för... Ja. Spritsig. Grejen sen så här, att beroende på vad man ska ha sakerna till. Ja.
Ska du använda det i mat så finns det olika. Då har vi till exempel, då har vi nästa. Om du ska göra en schysst... Varsågod. Nu ska vi äta med kaviar. Ska vi till exempel göra en råbiff? Ja. Och jättefin hackad oxfilé. Mm. Och så vill du ha sälta på den. Mm. Nu ska vi hoppa över saltkvarnen, höll jag på att säga. Det är inte alla som har en sån här burk hemma. Men hoppa över saltkvarnen, testa lite sånt här på. Den här, det här är Osetra kaviar från Osetra Stör. Och det är alltså, Osetra, det är en annan typ jajamän, av stör. Jajamän, jajamän. Här har du en hög sälta och en riktig skjuts i smaken. Mm. Och det första som slår en, det är nästan lite parmesan. Alltså jag tycker det. Mm. När man får in den i munnen, då tänker jag liksom... Ja, kanske. Det är otroligt mycket. Mm. Den fyller munnen. Mm. Mm. Men, och eftersmaken här, då börjar vi närma oss lite den röda rommen. Mm. Den är ju jätte... Mm. Mm. Men det är lite fiskig. Jag menar det, precis. Ja. Men det här är också som jag sa, det här är ju skjuts i smaken. Och det är då, ska du det är då du ska använda till annat. Ja, den så här, du har råbiffen, då är det den här som du använder för att liksom smaka upp den med och så. Precis. Medan den här, den här hade jag bara serverat som den var. Jajamensan. På en sked. Lite, ja, lite smetana eller någonting sånt till. Jaha. Eller bara glad lite vodka kanske. Ja, och nu kommer vi då till en annan imperial. Och det här är ju på tysk och cetera. Ja. Så det här är alltså från samma fisk. Jaha. Men beroende på hur fisken ser ut som från början. Ja. Och liksom, och det beror inte på hur gammal fisken är eller hur stor den är. Utan det är olika individer. Olika individer ser olika ut. Så enkelt är det. Och det är så att när de köper de här burkarna 1,8 kilo, då får de dem stängda. Ja. Så när, det är när de öppnar dem. Det är först då de ser, okej, är den en imperial eller är den vanlig? Så att det är... Nej, vad häftigt. Mm. Vi tar väl en sked här också. Ja, passa på. Och den här är ju helt skillnad från den här. Mycket mildare. Ja, det går inte att jämföra. Nej. Det här är den vi fick på vakteläggen. Den här är jättemild. Mm. Den är nästan lite rökig i smaken kan jag tycka. Mm. Ja, visst, det tror jag. Så den här är också bra att äta ensam som den är egentligen. Ja, precis. Det här är en riktig servera på handloven. Ja, precis. Ja, men det är, man kommer ju lukta ingen vidare. Det är ju så här. Vi kan ju ta nästa bara för sakens skull. Det är så här, vi har ju fått lära oss här idag hur vi ska testa det här. Ja. Här har vi en liten häftig... Det här är belugan i Venezia. Det är en blandning mellan beluga och annan stör. Okay. Vilket gör att du får liksom gräddigheten och krämigheten från beluga-kaviaren. Ja. Men du får färgen och karaktären ifrån andra sorter. Och oftast är det Osetra. Kan även vara Siberien-stören som är uppblandad med. Men du vet att stopp. Mm. Nu sa vi ju att i en sån här burk är det kaviar från en fisk. Mm, men inte de här. Så. För vissa är ju blandningar. Alltså, säg blend på whisky. En kuvé. En kuvé, ja. Fisk. Man blandar det bästa av två sorter. Så att, och då var det så här. När vi nu har fått lära oss. Mm. Då lägger man kaviar här. Och sen. Lite dåtidens. Vad fasen heter den? Salt och tabasco. Nej, salt och tequila. Tequila. Men den här. Det här är ju fantastiskt, fantastiskt gott. Ja. Den här är god. Mjuk. Och det här var ju. Den var bättre än när jag smakade den förra gången. Jag håller fortfarande den där lite mossiga. Den där, den är allra bäst. Och jag menar, tittar man på prisvärdhet så tycker jag den här, den Venezia är oslagbar. Men du? Ja. Nu kommer vi till Grand Old Lady. Crème de la crème. Varför är den här så dyr då? Alltså, belugastören behöver ju bli rätt stor och rätt gammal. Det är som Marcus berättade här, att stören behöver bli ungefär 50 år innan man, 20-50 år ska de vara innan man tar rommen av dem. Så att det är ju rätt så dyrt att hålla dem. Och odla de här så länge. Du måste odla den i 20-50 år. Jajamensan. Romkornen blir större. Du ser färgen lite mer gråaktig. Och just, det har ju alltid varit på något konstigt sätt att stora saker är bra när det gäller fisk. Förutom gädda, som alla tycker är dåligt. Säger. Exakt. Ja. Men är det så? Nej, det tycker inte jag. Jag tycker det är bara larv. I vissa lägen så kan det säkerligen vara så. Men just när det gäller rom
Det tycker inte, liksom man får gå efter det man gillar. Till exempel, en del kanske tycker den billigaste kaviaren är bäst. Mm. Och en del, man får gå efter sin egen smak. Mm. Liksom alla smaker är olika. Hör du, vi provar. Ja, vi testar. Ja. Jag säger så här, det här är ju Luxemburg. Mm. Det här är ungefär, ja men om vi tittar på så är det här, det blandar faktiskt bland det lyxigaste du kan äta. Mm. Överhuvudtaget. Mm. Och har alltid liksom förknippats med lyx, flärd, extravagans. Och det har varit så ända sedan liksom vi tittar på 30-40-talet. Det var då man liksom började titta på det och inse det här med kaviarens storhet. Jag menar, det fanns ju inga lyxrestauranger på, inte en lyxrestaurang på 50-talet som inte serverade kaviar. Det var det bästa som fanns liksom. Att, men den här är ju jättegod. De har fått till en bra vad man säger, mix av smakerna. Ja, visst, som visst. Gör att den känns väldigt naturlig. Jag fick lite med champagne här. Ja, det är. Och den är liksom, den är inte en sälta som sticker ut. Nej. Nej, utan den är ju mild som satan. Jajamän. Nu ska vi gå in på Sevruga. Sevruga. Mm. När jag började hålla på med kaviar för kanske 10-12 år sedan så var det här, det var den billigaste varianten man kunde köpa. Och det är fortfarande bland den enklaste sorter som man kan köpa i kaviarväg. Men jag tycker inte att den är sämst för det. Så testa. Om jag får säga en sak om den här så är det ju typ att jag känner att när man serverar typ en förrätt, när du får det på en sked så rent, då är det fint med det här guldgröna. När du har det till mat eller ovanpå, då är det fint med den svarta. Den här, det jag skulle kunna tycka om den här är att den är lite gråaktig. Den är lite dassig färgen. Ja. Och jag håller med dig. Men den är inte äcklig. Nej, den här är väldigt mjuk och len. Ja, den är jätte... Alltså du märker knappt kornen. Trycker man upp den med gommen, då liksom bara fördelar de sig direkt. Ja, den är bra. Och nästa? Nu kommer till Black Label Selection, vilket är en av AKIs mest sålda kaviar. Och en av deras som ligger väldigt bra till pris också. Den här, som du ser, har svarta fina korn. Mm. Rätt så stora och rätt så separerade. Ja, verkligen. Så att den här... Tacksamma för svenska marknaden då, kan jag tänka mig. För absolut. Att vi gillar just när det är så. Och väldigt karaktäristisk. Den här som du säger, den här går så hem på svenska marknaden. Det här är lite stenbits, alltså tar det inte så brännande, men det här är lite stenbitsrom. Men på ett bättre sätt. Du har den lite grann smaken i den, men den här är ju sån där den vi köper hemma i butiken när man kan komma med lite bättre. Precis, precis. Men väldigt milda små korn. Ja, visst. Men de är ju mjuka och härliga och de ska gå liksom krossa mot gommen så här. Okej. Ja. Det är nästan genant att säga, jag börjar bli mätt. Ja, jag börjar. Alltså vi har ätit så inåt helvete mycket kaviar idag. Så att jag trodde aldrig... Nej. Hade jag varit katolik hade jag varit tvungen att gå och köpa ett avlatsbrev efter det här. Ja, faktiskt. Det här börjar känna också. Här ska vi se. Här är också en selection kaviar. Vad innebär det? Alltså man har valt ut... de mesta är ju selection. Man väljer ut saker och ting. Och då är man ute efter det bästa. Så att säga. Och då att man har gjort en blandning. De här två är rätt lika i smaken, men den har mycket mindre korn. Ja, och vet du, en jättefin sälta. Den är tydlig, men det är inte för mycket. Och den liksom nästan smälter i munnen. Det här är alternativet att använda på typ, om man ska ha ett billigare alternativ än Ocetran, att använda till sin råbiff eller någonting, så är det där ett mycket bra alternativ. Så det är typiskt, alltså göra en beurre blanc och ha i lite sån här serverat till något... Piggvar eller torskrygg eller någonting sånt där. Just få de smakarna, det skulle inte vara helt fel. Det funkar. Ja. Du, vad heter det? Vilka utav de här är det som du har i Salahallen i Uppsala? Alltså, så här är det ju. Vi köper hem kanske ett par, tre olika varianter. Vi brukar försöka hålla oss och Setra, Sibirisk Dör och på Decantin. Ja. Men...
vi har alltid möjlighet, vi beställer ju hela tiden. Just det. Så vi har ett dokument där man kan beställa. Ja, och du, eftersom att du alltså, vi liksom kom med den här idén och satte upp det här mötet med de här, vilket är fantastiskt. Då måste jag också säga det, att i beskrivningen här under, då lägger jag en länk till er hemsida. Va? Och där kan man gå in då och ta hem prislistan nu fram till jul och då beställa sånt här som är perfekt till julafton och till nyårsafton och till mellandagarna. Och som en liten bonus så får man då dem till partihandelspriser som privatperson. Men då är det också, vi har en förbeställning som bör vara inne runt den 24 november senast för att kunna få hem det. Så fippla på lite med andra ord. Du, nu är så här, nu är klockan typ 2 på eftermiddagen. Vi har varit här sedan 10. Fått en och annan glas. Ja, det är korrekt. Ja, och hyggligt mycket kaviar. Ja. Så jag tänker så här, har ni några frågor om kaviar? Skriv det i beskrivningen här inunder. Så kommer jag tillbaka till dig och så kan vi bolla det. Och så ska jag försöka besvara så mycket jag hinner med. Jag tänker att vi ska försöka återkomma sen med något litet arrangemang. Jag skulle vilja att vi sätter upp någon kaviarprovning i Salahallen i Uppsala. Och så får vi komma dit och så kan vi göra någon liten platta med olika varianter och lite så här... lite inspiration. Och så ska vi göra lite nyårsförrätter för att liksom vara lite klyschiga så. Lätt. För vi har fått ganska mycket bra här tidigare. Jajamän. Och det kommer förhoppningsvis innan julafton, men annars i mellandagarna. Och ja, det är väl ungefär det, eller hur? That's it. Nu ska vi ta och åka till hotellet, checka in och sen ska vi ta lite middag. Ja. Efter att all den här kaviaren... Får se om det blir mer kaviar. Ja, men alltså, herregud, jag är verkligen inte mätt på kaviar. Jag tror det är helt sjukt. Ja. Men tyckte den här var kul, tryck gärna på like. Frågor om kaviar, skriv gärna en kommentar. Och om du inte redan prenumererar så gör det. För jag är snart tillbaka med en ny video. Och sen ska du och Gustav Trädgård också lära mig att tycka om ostron. Men det tar vi lite senare. Skål!